God morgon, välkommen till en ny video. Idag ska vi gräva lite grann. Tyvärr blir det spadgrävning. Vi ska sätta in en ny luftvärmepump. Här nere kommer det bli ett litet fundament med vanliga trädgårdsplattor. Nu syns de inte. Men här under ligger i alla fall, vad kan det vara, 40 plattor. Här är en gammal uteplats som vi inte använder, som ni ser. Men jag har lite fler plattor över, så jag ska lägga 2x6 plattor här. Som vi ska bulta fast eller inte vi, men kommer en elektriker och installatör och monterar en luftvärmepump här. Och tanken är att den ska sitta här uppe på insidan sen. Så det blir någon slang eller liknande till utomhusenheten. Jag vill ha den på den bortre gaveln här, men jag hade ju kunnat ställa den här under också. Men då tror jag att den står och brummar lite grann när vi ska sitta här och ha trevliga middagar. Så den blir här borta på höger sida. Och då betyder det att jag behöver gräva ur. Vad blir det då? 80 gånger 120, va? Och till det här hade jag kunnat låna grannens grävmaskin. Säkert, han är supertrevlig och supersnäll. Men jag har ingen lust att köra in den här på gräsmattan. Idag är det en fantastisk dag idag. Det är första frosten idag. Men det är fortfarande jättemjukt i backen. Så att skulle jag köra in den här över gräsmattan, då vet ni hur det brukar se ut sen. Det blir ingen gjutning eller sådana grejer, utan vi lägger ut plattor för att bulta fast fundamentet i de här plattorna. Och skulle inte det bli bra, då får vi fixa en gjutning senare. Nu kör vi! Någonstans här går också den där begränsningskabeln. Det enda man kan räkna med är väl att den där kabeln går av. Här går den. För mig att det är 20 cm från där roboten stannar. Vi börjar gräva lite försiktigt där, får vi se. Därför jag har den här grävgrepen. För att inte klippa av den där helt. Det var en mask. Jag hörde en story häromdagen. Min kollega hade varit ute och gått med hunden på morgonen. Och på kvällen så hade det regnat jättemycket och varit 10 grader varmt. Alla maskar hade krypit upp på kvällen innan. Och sen hade det slagit om och blivit frost på morgonen. Sen hade de frysit fast. Så det var som vita streck överallt, sa han. Super tragiskt och lite äckligt. Jag hittade kabeln. Tänk att vi spikar upp den här borta. Mitt emellan två reglar förstås. Det var riktigt fin jord här i rabatten under gräsmattan. Jag tänker att jag ska köra bort grästuvorna här. Sen tar vi rätt på jorden. Och jag har gått in och sparkat på den här, jag vet inte hur många gånger. Så nu ska jag försöka märka upp det med lite tejp. Gammal isoleringstejp eller sån här målartejp som går av hela tiden. Det var väl typ det enda den här tejpen dög till.
Om ens det här. Spar på den här rullen, det kan vara bra att ha. 15 år senare åker den fram. Skräp. Men till det här dög den faktiskt. Det här är bra content. Någon står med ryggen åt kameran och pillar på en gammal tejprulle. Men vad håller jag på med här nere då? Det här ska bli ett växthus. Eller tunnelväxthus om ni googlar på det. Det blir ganska stort för mina mått i alla fall. 7,5 gånger 5 meter. Så här kommer jag ha gott om plats med mina små tomatodlingar. Vi får väl se om det urartar som vanligt. Men jag tänker när man ändå bygger så är det väl bra att ta till ordentligt. Så det här kommer bli i en plastduk på det här. Typ som byggplast, fast en mycket dyrare duk förstås. Den ska reflektera UV-ljus och hålla värmen och vara fantastiskt bra. Så den ska vi dra på här. Men just nu så står det lite still för att duken hårdnar ju när det är kallt. Vilket gör att när sen solen värmer på det här i vår, då kommer det bubbla och den kommer töja sig och bli liksom fladdrig. Så duken drar jag på senare i tidig vår sen då. Och därför jag la den där jorden där borta, för den var så himla fin och bra. Så den kan vi ha och kanske plantera med sen då. Men där kommer det förstås video på, men troligtvis kommer den här videon ut innan. Så stay tuned! Jag har varit uppe hos min granne och hämtat lite, jag vet inte vad det är, 0,18, 0,16 eller någonting. Sån här väggrus. Lägger vi det i botten. Så man har haft en sån här liten mini-vibra. Får komma på något bättre. Äta mer gröt kanske. Sen vill jag ha lite fall ut. Det kommer förstås bli kondensvatten från den där maskinen. Här ute går en avloppsledning från stuprännan. Så man skulle ju kunna gräva ur och mata ner kondensvattnet ner i den. Men jag är lite osäker på, det brukar bli jäkligt mycket is under sådana utomhusenheter till luftvärmepumpar. Om det är dumt att föra ner den, om det fryser ner i den avloppsledningen då. Den ligger inte så djupt. Och det är en sak om det regnar och rinner ut vatten. Den här kommer ju ligga och droppa lite hela tiden. Därför bygger upp så mycket is. Det kan ni ju berätta för mig vad som är smartast att göra. Eller samla upp det i någon behållare eller någonting som man kan tömma. Eller ja, is blir ju en klump. Byta ut behållaren kanske. Jag hittade den här. Den gjorde jag i ordning. Kan det ha varit då? När jag byggde altanen tror jag. Det finns det ju video på en hel serie om ni vill se altanbygge. Men stocken är nog lite lättare nu än vad den var då. Fast den är tillräckligt tung för att tånageln. Julklappstips. Sko med stålhätta. Det där gjorde ju ont. Nu lutar det lite utåt. På den här kanske
2 centimeter lägre här. Det kommer att bli bra. Får vi plattorna. Sen kan man säkert justera den där ställningen lite grann så att den blir rak. Nu åker vi och hämtar plattorna. Nu ska vi lyfta plattor. Som har frusit ihop. Mossa och grejer på de här som gör att de fryser ihop. Nära foten igen. Och där sprack den. De här kan jag rekommendera. Biltema. Ja, så man kan stoppa in här också, men nu blir brallorna så smutsiga. Vi försöker lyfta de här så lite som möjligt. 0,19 eller 0,16 eller vad det här är. Det är väl inte riktigt rätt sätt sand, men det får duga. Good enough. Så, nu har jag lite grus kvar. Häller på det på kanten där. Så, minneskortet börjar bli fullt och ljuset börjar försvinna lite grann här nu. Så att jag avslutar här nu. Nu är fundamentet, eller vad ska vi kalla det för? Klart. Det får duga. Det är inte precis så här som det ska vara. Men det är så som det blev. Så nu kan montören komma nästa vecka. Ställa ett stativ här. På med en sån utomhusburk. Dra någon slang och kabel och grejer. Och sen borra hål och sätta upp inomhusdelen. Ja, och där tog ju minneskortet slut då, som sagt. Men tack för att ni tittade och hoppas vi ses igen. Ha det bra. Hej!